Det är svårt att bestämma vad de ser på. Det är svårt. Joho! God middag! Och välkomna till föreläsning nummer 6 i kursen Kompilatorer och interpretatorer. Det vi ska prata om idag, det är verktyg för att göra, inte Porsche som vi pratade om förra gången, utan scan. Och specifikt så ska vi prata om ett verktyg som heter Lex, som är den klassiska scannergeneratorn. Men vi ska inte prata om Lex, utan vi ska prata om Flex, som är en nyare version då från GNU-projektet, tror jag i alla fall. Av samma, det är nästan exakt samma program, men en ny implementation. Och så har jag kryssat över Flex här för att det finns något helt annat som heter Flex, som är någon sorts flash-animationsersättare från Adobe och sånt där. Och det är inte den jag menar, utan det är ett helt annat Flex. Och själva kommandot som man skriver på datorn heter inte Flex med stort F, utan litet F. Ni kommer ihåg Linux och Unix skiljer på stora och små bokstäver. Och sen kryssar jag över det också för att egentligen programmet heter ju Flex med stort F eftersom det är ett namn. Och så att ska man skriva att man använder programmet Flex så kan man ju skriva med stor bokstav. Vi kommer också prata om reguljära uttryck en del. Regular expressions eller regexpar. För att det är det man använder för att specificera hur de tokens man ska analysera fram ser ut. Hur många har någon tycker att jag har koll lite på reguljära uttryck sen tidigare? Enstaka mumlar lite grann i alla fall. Ja, vi kommer att gå igenom det idag då, så att vi får se hur reguljära uttryck ser ut. Vi ska prata lite om tillståndsmaskiner också. För att det är någonting som vi, eller som man använder när man, eller man kan använda när man bygger scanners. Ni kommer ihåg vad scannern gör, den lexikaliska horisonten, första steget i kompilatorn, första fasen. Den läser källkoden som är en sekvens av tecken, det är vanlig text. Och så delar den upp det i tokens, alltså den minsta betydelsebärande enheten kan man säga. Så att om jag har en variabel som heter i, och då är det bokstaven i där som är namnet på variabeln. Har jag nyckelordet if, ja då kanske det är det då som är den minsta betydelsebärande enheten. Och har vi någon operator, låt oss säga att vi hittar på en operator som ser ut sådär, det är inte ologiskt. Ja, då är det de här tre sakerna som är de tre tecknen här som är den token som operatorn utgör så. Och ni kommer ihåg att vi har nämnt saker som lexem. Och lexemet är de faktiska tecknen. Så till exempel för if så är lexemet bokstaven i och bokstaven f. För variabeln i, ja, så är det ju tecknet i och bokstaven i. Och vi har nämnt också att det finns ett lexikaliskt värde. Om man hittar till exempel en identifierare, ja, vilken identifierare är det? Jo, det är det lexikaliska värdet. Hittar man ett tal, av vilket tal? Och det här är då scanners jobb att göra. Sen kan man nämna mönster också, eller pattern på engelska. Det är ju så att en del token som if och den här operatorn här har bestämd form, de ser alltid ut så, men en del, då är det istället ett mönster man jobbar med. Till exempel identifierar namn på saker, ja då kan det vara så att det måste börja på en bokstav och sen kommer en blandning av bokstäver och siffror, så att till exempel i7 skulle vara en tillåten identifierare, medan 7i inte skulle vara då, för att det skulle börja på bokstav. Låt oss prata lite då om Lex specifikt, eller Flex är det egentligen vi jobbar med. Vad man gör är att ungefär som vi hade language.y för att specificera inmatningen till Porsche-generatorn, så har vi någonting som slutar på .l, konventionsmässigt i alla fall. L för
lexikalisk specifikation eller någonting sånt. Till exempel om det är en Java-kompilator ska vi bygga, då kan vi kalla den för java.r. Och ungefär på liknande sätt som med BIOSs inmatningsfil så består den här av tre delar. Vi har en deklarationsdel först. Deklarationer. Vi har en del med själva reglerna. Så här står det regler. Och sen efter sista plus procent diverse C-kod. Och på samma sätt som man gjorde med BIOS så kör man den här genom, i det här fallet då flex. Och ut kommer en färdig scanner, en färdig lexikalisk analysator på en fil som heter lex.yy.c som man då förstås får kompilera och länka med resten av sitt projekt. Och att den heter någonting med yy, ni känner igen BIOS och JAX yy11 och yy-pars och grejer, så att det kan ju vara en hint om att lex är gjord eller utvecklades i samband med Jack och BIOS, så att tanken är att man kan använda dem tillsammans på ett ganska smidigt sätt. Till exempel är det så att den här scannen, själva den funktionen som man ska anropa, den heter yy-flex. Och det kommer ni ihåg att det var ju det som BIOS förväntade sig att scanner skulle heta. Okay. På den här, nu ska jag bläddra lite i mina papper här. I den här filen då, .l-filen, så reglerna här som anger vilka tokens man ska matcha, de skrivs med just reguljära uttryck som jag nämnde förut. Och därför ska vi nu, innan vi går vidare och tittar på hur filen specificeras, så ska vi titta lite på reguljära uttryck då, så vi lär oss hur de funkar. Reguljära uttryck, eller regular expressions, eller regexpr som man säger ibland. Det är då ett sätt att specificera mönster som man kan matcha. Och det är inte samma sak som ni vet en del. När man ska skriva, man ska ta bort en fil och så skriver man delete färna från färna till exempel. Eller om man inte pratar Windows utan man pratar Unix, rm-färna. Då är det ju så att där så betyder stjärna, ja, betyder stjärna i det här fallet. Vad betyder stjärna när man skriver en stjärna till exempel på sin Unix-maskin? Allt. Ja. Godtycklig sträng, vilken som helst. Och i SQL så har man ju procent för samma sak och så. Men det är inte så, det är inte det som är reguljära uttryck, utan reguljära uttryck, där betyder stjärna något helt annat. Och om man börjar med de absoluta grunderna här för reguljära uttryck, så har vi några saker man kan skriva här. Och låt oss säga att stjärnan är den första. Vad det betyder är noll eller flera förekomster av det tecknet som stod innan. Så skriver jag till exempel B-stjärna, så betyder det inte som det skulle betyda här, ett B följt av noll eller flera godtyckliga tecken, utan det där betyder noll eller flera B. Det kan vara ingenting, det kan vara B, det kan vara BB, det kan vara BBB och så vidare. Om man vill välja mellan två saker, A eller B, ja, då kan man skriva sådär, A eller B. Och även kombinera till exempel
Noll eller flera B eller ett enda A. Sen kan man ju säga också att om man skriver två saker efter varandra, A och B, eller tre saker efter varandra, då menar man de tre sakerna efter varandra. Så till exempel hade jag skrivit B-stjärna A istället för B-stjärna L då. Ja, då menar jag, ja, vad betyder B-stjärna A för någonting som reguljärt uttryck nu? Kom. Vad tror ni? Noll eller flera B för ett A. Ja, det ska sluta på ett A och innan det så kommer noll eller flera B. Och för att få rätt nu med prioritetsordningar. Jag tror att egentligen standardmässigt så finns det ingen definierad ordning på hur saker ska vara. Men jag tror att de flesta system för att hantera reguljära uttryck kommer att tolka det här som antingen ett A eller noll eller flera B. Till skillnad från om man sätter parenteser runt. A eller B stjärna, då betyder det där noll eller flera förekomster av A eller B. Så att här så kan man då ha antingen kan det vara ingenting, eller så kan det vara ett A, eller så kan det vara ett B, eller så kan det vara A, B, A, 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 B, till exempel. Så vilka kombinationer som helst av A och B, för att här är då A eller B godtyckligt många gånger. Det är inte samma sak då som A-stjärna eller B-stjärna om jag gör på det här viset. Och jag kan ju till och med sätta dit parenteser så att jag är tydlig med vad som hör ihop. Om jag säger det här, ja, vad motsvarar det för någonting? Noll eller flera A. Ja, det står noll eller flera A. Eller B eller flera B. Eller noll eller flera B. Så kan man ha till exempel tomt? Ja. Ja, det kan man ha. Kan man ha ett A? Det kan man ha. Kan man ha ett B? Det kan man ha. Kan man ha det som vi har där uppe? A, B, A, A? Nej. Nej, varför kan vi inte ha det? Antingen A eller B. Ja, vi har ju liksom valt här. Antingen noll eller flera A eller noll eller flera B. Så att det där går inte. Däremot kan jag ha A, A, A och jag kan ha B, B, B och så vidare. Och om vi nu ska specificera hur identifierare ser ut i ett typiskt språk. Alltså namn på saker. Så... Om vi tänker oss att vi har någonting som heter letter, som är en bokstav. Och vi har någonting som heter digit. Nu går jag händelserna lite i förväg här, för att vi har inte... Det vi har sett hittills är att det här skulle egentligen betyda att det står L-E-T-T-E-R. Det är det som är specifikationen. Men vi tänker oss att vi har specificerat på något sätt bokstäver och siffror. En identifierare, som jag sa, så är det ofta så att det ska börja på en bokstav och sen kommer en godtycklig blandning av bokstäver och siffror. Så om man då ska skriva den så, ja, vi måste ju börja med en bokstav. Och sen kommer godtyckligt många bokstäver eller siffror. Och om jag skriver så här, så hur skulle ni tolka att det står när det står så där? Blev det rätt? Eller har det blivit något helt annat? Jag skulle börja med att säga att det här har lägst prioritet. Så att vad jag har sagt här nu, tycker jag, är att antingen så ska jag ha noll eller flera siffror. Så att min identifierare matchar 1, 1, 1, 1, 1, 1 och det matchar även helt tom sträng. Alternativt så matchar också en ensam bokstav, eller två bokstäver, eller tre bokstäver. Nej, det var inte riktigt det jag hade tänkt med. Så vi får gruppera om lite grann. Det var inte riktigt rätt. Vi måste fortfarande börja med en bokstav. Och sen så kommer
den här följden av bokstav eller siffra. Och på, som vi såg här då, så vill jag ju inte ha den här varianten, antingen bokstäver eller siffror, utan jag vill ha godtyckligt många som man kan blanda hur som helst. Och då skulle jag säga parenteser runt det här med ett L emellan och sen en stjärna. Det där tycker då jag matchar identifierare som måste börja med bokstav. Okej. Låt oss då titta på tal. Till exempel att man kan mata in 17 som ett heltal. Eller 5,0. Eller 6,23 gånger 10 upphöjt till 23. Så att tal av något slag. Och så ska vi skriva ett reguljärt uttryck för det. Det blir lite krångligt. Vi tänker oss också att man kan ha plus och minus här. Så att till exempel kan man skriva minus 6,23 gånger 10 upphöjt till minus 23. Och om minus funkar, så varför inte tillåta plus också? Plus 6,23 gånger 10 upphöjt till plus 23. Och har vi, tillåter vi att man sätter ett minus eller ett plus i början, så vill vi kunna skriva plus 17 och minus 17 också. Så. Ja, då ska vi börja med att titta på. Förut så sa jag att jag gick händelserna lite i förväg och hittade på letter och digit som skulle föreställa bokstäver och siffror, eller matcha bokstäver och siffror. Vi kan börja då med att försöka göra det. Det vill säga, jag säger att en digit, vad är det för någonting? Jo, det är ju 0, eller 1, eller 2, eller 3, eller 4, eller 5, eller 6, eller 7, eller 8, eller 9. Så att det här är ett reguljärt uttryck enligt de här grundreglerna vi har sett förut. Vi har bara räknat upp ett antal eller. Och digit, ja, ni som har hunnit göra labetto, ni kommer ihåg makro med C. Det här motsvarar ungefär ett makro. Sen, när jag använder digit här, så skulle jag i princip kunna ta den där definitionen, 0 eller 1 eller 2 eller 3 eller så vidare, och bara stoppa in här. Sen på en del ställen så vill jag ha minst en siffra. Till exempel efter att det står E. Och då gör jag ett nytt makro som heter digits. Den ska vara minst en siffra. Och om man nu igen då ska använda bara de här grundläggande reguljära uttrycken, så har vi bara stjärnan där att jobba med. På riktigt sen, när man har riktiga läggningspaket, då brukar det finnas något att man använder plus, som betyder en eller flera istället för någon eller flera. Men om vi ska ha en eller flera, ja, då är det en siffra, digit, följt av digitstjärna, det vill säga noll eller flera siffror. Så nu har jag gjort då ett makro, kan vi kalla det, som betyder en eller flera siffror, 0 till 9. Och då ska vi ta och titta på en skillnad här nu jämfört med de här kontextfria grammatikerna som vi har sett i samband med parsning. Där ska jag. Nu skriver jag inte. För hade det här varit, vi skulle skriva in matning till bison, eller vi skulle bara göra en grammatik, då hade vi kanske sagt någonting i den här stilen, att digits, vad är det för något? Jo, det kan vara en ensam siffra, digit. Eller så har jag redan en sekvens av siffror och lägger på en siffra på slutet. Eller hur? Hade det varit en grammatik istället, så hade man kanske gjort så här någonting.
Och det där går inte att göra reguljära uttryck. För att vad vi har gjort här, det har jag sagt att det, förutom att jag har stavat fel på digits. Digits definieras med hjälp av digits. Det är ju en rekursiv definition. Och de av er som har gjort klart labetto, det går inte att ha rekursiva makron. För om jag nu ska stoppa in det här, den här definitionen någonstans där jag ska använda den, ja, då skulle jag behöva först stoppa in det här och sen ska jag stoppa in samma sak igen och sen samma sak igen och det tar aldrig slut. Det bara expanderar och expanderar. Så nej, det där är fel. Det ska alltså i princip gå att ersätta de här makrona med grundreglerna. Så att det här är då samma sak som att det står 0 eller 1 eller 2 eller 3 eller 4 eller 5 eller 6 eller 7 eller 8 eller 9 följt av 0 eller 1 eller 2 eller 4 eller 5 eller 6 eller 8 eller 9 skäl. Det är egentligen det som det står. Jag har bara förkortat det lite grann. Okej. Så reguljära uttryck skulle man kunna jämföra med makron i C, medan grammatiken i sina produktioner skulle kunna jämföras med funktioner i C, för att där har man ju rekursion utan problem. Okej. Saker som kan men inte behöver vara med. Vi har ju dels decimaldelen, den måste inte vara med. Vi ser till exempel att vi kan ha 17. Och hela den här exponentdelen. Så låt oss definiera något som jag kommer att kalla optional fraction. Det är alltså att det står en punkt och sen några siffror efteråt. Optional fraction, vad är det för någonting? Jo, som jag sa, punkten. Och de som har jobbat med regexpa på riktigt vet att på riktigt och i riktiga regexpaket så betyder punkten godtyckligt tecken. Men vi har inte kommit så långt att vi använder finesser utan bara grunden än så länge. Punkt och sen, vad kommer sen då? Jo, noll, en eller flera siffror. Vi tänker oss att man måste skriva till exempel 5,0. Man kan inte skriva bara 5 punkt. Och eftersom den är optional så antingen så har vi punkt och siffror eller så har vi ingenting. Den här vanliga tomsymbolen som vi känner igen sedan tidigare för grammatik. Varför har vi inte digits innan punkten? Därför att det här är bara decimaldelen från punkten och framåt. Och det är ju den som är optional för att heltalsdelen måste vi ha. Ja, i alla fall tänker vi oss det att amerikaner gillar ju att skriva sådana här som punkt 22 som menar om 0,22. Men vi tänker oss att vi måste ha med nollan där också. Det var optional fraction. Nu har vi ju optional exponentdel också. Så låt oss definiera makrot optional exponent. Och vad är den då? Ja. Ett e som betyder att här börjar exponentdelen. Och sen kommer tydligen då antingen plus eller minus eller ingenting. Så då skriver jag plus eller minus eller ingenting. Och för att det ska bli rätt nu med prioriteten så att det inte antingen är plus eller minus eller inget alls,
så sätter jag parenteser runt det där. Så att efter i:et kommer antingen ett plus eller ett minus eller ingenting. Och vad kommer sen då? Och sen kommer ju själva 23 här, exponenten. Och då har vi makrodigits som vi kan använda. Så. Och det där är ju hela exponentdelen. E plus minus eller inget och sen en eller flera siffror. Och eftersom den är optional så gör jag samma sak som där uppe. Eller ingenting alls. Och då, nu då, så kan vi definiera talet. Talet definierar jag så. Först, ja, tydligen så har vi möjlighet att skriva plus, minus eller inget alls först. Så samma plus, minus eller inget kommer precis i början. Plus, minus eller inget. Och vi kunde ju ha gjort ett makro till som hette optional sign. Men det är så långt tänkt inte jag. Sen kommer siffrorna, digits. Vi sa ju det att vi får inte skriva .22 eller något sånt, utan vi måste skriva 0,22. Så vi måste alltid börja med en eller flera siffror som man är helt hos delen. Sen kommer då den optionella eller valfria decimaldelen, optional fraction. Och efter optional fraction så kommer exponentdelen som också är optional, så optional exponent. Så. Då tror jag har fått med alltihopa. Och som sagt, det går att ta och stoppa in de här definitionerna då, som vi hade sett tidigare rakt av, så att vi inte har några makron kvar, utan vi bara har grundformen av reguljära uttryck som jag sett från början. Okej, okay. Bra. Det var som sagt grundformen. Sen när man då jobbar med riktiga reguljära uttryck så har vi lite mer finesse, för det blir för jobbigt att skriva allt det här. Och exakt vilka finesser som finns kan variera lite mellan olika regexp-paket, regexp-implementationer. Men det som brukar finnas är det som jag nämnde förut, att godtyckligt tecken skrivs med punkt. Och är det verkligen en punkt man vill ha? Ja, då kan man prova på att skriva backslash punkt. Alltså att säga quota eller escape. Det där escape backslashen kan man ha för att ange newline också, och tab och liknande grejer. Förutom stjärna, som vi har sett tidigare, så har vi plus som betyder en eller flera, till skillnad från noll eller flera. Så till exempel A plus, det betyder antingen 1A eller 2A eller 3A och så vidare. Inte inga A. Och något som kanske hade varit praktiskt med våra optional grejer där. Frågetecken som betyder 0 eller 1. Så till exempel A-stjärnan. Det är lika med antingen A eller ingenting. Nu brukar reguljära uttryck jobba med en rad i taget.
Det är ofta så att man har inte tokens. Vare sig det är nyckelord eller textsträngar eller vad som helst som täcker flera. En del språk har man kan ha textsträngar över flera rader, men det är lite speciellt. Så att vi jobbar ibland med radbörjan och radslut. Radens början, uppåtpil eller så här, och vad det heter på franska. De som har accent, cirkumflex och sånt. Och radens slut. Uppåt, eller tak respektive dollar. Så att om jag till exempel ska göra någon form av mejlfilter som tittar på raderna i ett mejl. Och så vet jag att ärenderaden i början på mejlet som kommer från subjekt, hej hej, och sen är raden slut. Och vill man nu matcha fram och titta på just subjektraden och inte att det sen någonstans inne i brevet står subjekt någonstans mitt i, ja, då kan man göra ett reguljärt uttryck som ser ut så här att det ska börja med subject colon. Och sen kommer punktstjärnan, det vill säga noll eller flera godtyckliga tecken. Och sen slutet på raden. Det här är då ett reguljärt uttryck som matchar just subjectraden i mejlet. Och vill man då göra ett mejl filter som slänger spam. Och så ska man då försöka hitta någonting som matchar inte alla subjektrader, för då skulle man slänga alla brev, det vore inget bra. Men man vill till exempel varje brev som handlar om pengar. Det skulle kunna se ut sådär. Subject colon punktstjärna money punktstjärna slut på. Bra. För alla brev som handlar om pengar, det är spam. Och samma sak med alla brev som handlar om sex. Det är också spam. Ja, ser ni någon nackdel med det här? Ja, förutom att om det är någon faktiskt som erbjuder pengar och sex så slänger man brev om det på riktigt. Men matchar det mer än jag hade tänkt mig? Ja, det kan väl vara någon som vill prata om bananer eller någonting. Banan? Någon som ska köpa sex bananer då? Ja, till exempel sex bananer. Ja. Det är riktigt. Eller någon som är intresserad av sitt databas exjobb. Eller av doktorsexamen. Mejlen slänger vi. Så att ska man ha ett riktigt mejlfilter får man vara lite mer avancerad i sina reguljära uttryck. Eller man använder kanske inte reguljära uttryck utan man har numera har mycket bättre spamfiltrering. Så att skriver jag nu till exempel, lånar en liten bit i mitten här. A plus B. Vad betyder det för någonting? Vad matchar A plus B för något? Jo, det matchar ju, som vi har sett. Plus betyder ju en eller flera. Så först kommer ett A, eller två A, eller tre A, och det ska sluta med ett B. Så att det här matchar AB, AAB, AAAB, AAAB och så vidare. Och om man nu faktiskt vill ha en token som är just A plus tecken B, ja, då kan man sätta den i dubbelfnuttar så här. Så att dubbelfnuttarna som det heter på fackspråk, då är det bokstavligen, literally, litteralt, det som står där.
Och ytterligare en sak som är väldigt praktisk, det är klamrar. Till exempel klammer ABC, slutklammer. Det där betyder en av dessa. Det är alltså samma sak som A, L, B eller C. Och de här teckenklasserna med klamrar, de kan man göra mer grejer med. Man kan göra till exempel A till B samt F. A till B var inget spännande. Låt säga A till D. B är lite liten. Då är det ett intervall så att det här matchar då A eller B eller C eller D. Eller F. Ja, alla 7 R Z N L. Men här så menar jag bara där till 1 till 4 så. Och det vi kanske ska tänka på här nu är att det här L-tecknet här. Inne i klamrarna så betyder det här inte antingen det där eller det där, utan det där betyder antingen 7 eller R eller Z eller M eller själva L-tecknet eller H eller 1 eller 2 eller 3 eller 4. Vill man ha själva minustecknet? Så kan man escapea det också med backslash. Så att det här är då antingen 1 eller minustecknet eller 4. Och även om minustecknet står i början. Det här betyder då inte från första tecknet som finns till C. Utan det här betyder minustecken eller C eller D. Och samma sak om det står på slutet. Sen kan man också använda den lilla uppåtpilen här som i det här fallet inte betyder radens början. Utan det betyder icke. Så här då så är det allt det där fast tvärtom. Det vill säga allting utom A och R till U. Det vill säga allt utom A, R, S, T och U. I alla fall så länge det står i början. Om jag har A, icke B på det där viset. Så betyder det inte, som man kanske skulle kunna tro, antingen A eller vad som helst utom B. Det skulle vara lite konstigt, för då ingår ju A i allt utom B. Utan det här betyder just A eller uppåtpil eller B. Och för att visa då hur man kan matcha mot all white space. Som normalt bara används för att skilja tokens åt och inte har någon betydelse själv. Om jag skriver klammer och sen blanktecken, backslash T och backslash N. Då matchar det där vilket blanktecken som helst. Vare sig det är space eller tab eller nuland. Och vill jag matcha en eller flera sådana, det vill säga riktig white space. Ja, då sätter jag plus efter så det är ett eller flera sådana tecken. Sen då, beroende på vilket regexp-paket, vilken regexp-implementation man använder, så kan det finnas mer grejer som till exempel färdiga saker för att matcha siffror och så vidare.
Men det är grunderna om reguljära uttryck. Och låt oss då gå tillbaka till flex och titta på hur den fungerar. Inmatningsfilen nu. Java eller whatever.l. Som jag sa då, den börjar med en deklarationsdel här. Och på samma sätt som i Bison så kan man börja med rena C-deklarationer som bara kopieras över till C-filen. Innanför procent vänsterfiskmås och procent högerfiskmås. Och där kan man då inkludera, ja, om man nu behöver läsa och skriva saker. Då kan man ju tro att skannern ska ju läsa text, så det är klart att den ska använda SDIO. Men nej, det ska den inte. Den skannern läser nämligen själv, alltså Flex gör koden som läser tecken för tecken. Så att jag behöver inte göra några getchar eller motsvarande här. Så att den här behöver man inte om man inte själv verkligen vill skriva ut saker, till exempel spårmeddelanden för att kolla vad som händer eller liknande. Vad man däremot kan ha, vi kommer ihåg att Bison genererar en fil som heter whatever.tab.h där det står tokenkoder för de olika typerna av tokens. Och den är en sån här jättebra sak att inkludera, för att den har man ju nytta av, för att när jag hittar till exempel en identifierare, något som matchar mönstret för en identifierare, ja, då ska vi returnera att det faktiskt var en identifierare, och då har vi en kod som finns i den här filen som man kan använda sig. Och eventuella övriga whatever value skriver jag nu, bara för att visa att ja, vad jag nu behöver för C-deklaration. Sen, efter rasten, ska vi gå vidare med resten av deklarationsdelen innan vi kommer till procent, så att vi kommer över till reglerna. Och här kan vi göra sådana här makron som vi har sett. Men det fortsätter vi med efter rasten. Okej? Okay?